dina känslor några grader, kära du. På ditt frieri kan jag nog inte svara nu. Du får vänta mammas bulletin. Fast du är så het som en kamin. Du får inte be mig svara med detsamma. Kom ihåg att jag är bara 17 år. Därför måste jag gå hem och fråga mamma. Alexander, Alexander, om jag får. Om du vill så får du följa mig till grinden. Men av kyssar blir det ingenting ikväll. Det får räcka med en liten puss på kinden. Alexander, Alexander, var nu snäll. Att övertala mamma, det blir nog väldigt svårt. Nej, stopp där med detsamma. Du håller mig för hårt. Jag är bara en stollig liten jänta. Och din kaka, den har ännu inga hår. Så det där med äktenskap, det bör nog vänta. Alexander, Alexander, några år. Alexander, Alexander, några.